Hej! Jag sitter i bilen igen. Och jag tänkte att alltså, helst vill jag ju filma alla vägar jag kör, för det är så jävla vackert. Men jag kan inte trötta ut er som tittar med bara sånt. Det hade ju blivit otroligt mycket. Men idag tänkte jag ändå samla ihop några minuter ifrån vägarna jag kör. Idag är det inga sån här bedårande bergstrakter, utan jag kör igenom apelsin, clementin och olivodlingar. Så ni får helt enkelt åka med lite grann här. Så det här, alltså den här filmen kommer bara att bli från bilen där jag kör. Ska vi se vad jag ska köra här. Vänsterspår. Jag har kört här nu en halvtimme, 45 minuter och filmat lite redan, så jag ska sätta ihop klippen. Men kolla in de här apelsinodlingarna. Jag tycker det är jävla coolt alltså. Apelsiner och oliver. Så god. Jag har ännu inte pallat några apelsiner eller clementin. Jag är rätt sugen på att stanna bilen och gå ut och fylla en påse. Det ser ut att vara citroner faktiskt. Det var nog citroner där. Och sen de här elefantgräsen till vänster som jag förmodar växer som ogräs här. Häftiga grottor där uppe, ser du dem? Längs hela sidan där är det snart. Där är säkert människor sedan urminnes tid. Nu har jag nog gjort den här svängen kanske runt. Nej, det har jag inte. Jag glömde det. Utsikt. Så jävla svårt att låta bli att filma. Och här, som jag tjatar om hela tiden, otroligt vackra vägar. Alltså det är på andra sidan vattnet ligger nog den stan jag siktar på nu. Alldeles bakom Knösen är på denna sidan. Dit ska jag idag. Det är 4 mil dit.
en annan liten by. Denna gång ligger det vid havet. Jag kollar in det på kartan, men det finns ingen... det finns ingen sån här riktig hamn. Eller någon... Men alltid i såna här orter, alltid där det bor folk, det finns ju en strand. Och det brukar ju alltid finnas en sån här väg som går lokalt där nere längs med stranden. Och där kan man ju oftast parkera längs med vägen bara liksom. På temat att det här i en film tidigare där jag sa att man blir lätt bortskämd när det gäller ställplatser. On the road again. Da, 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 da. Här vet jag 17 vad det är för odlingar. Känner inte igen träden. Kanske är någon fruktträd eller något helt annat slag. Äpple. Ja, det påminner en del om äppleträd. Och så de här... bergen som omgärdar den hela tiden. Jag tittar mer på olivträden och jag får en känsla av att jag ser på en del träd det sitter några svarta oliver. Skulle det kunna vara så att man har skördat de svarta oliverna men ännu inte de gröna oliverna? 1000. Här är det apelsinodlingar igen. Nyplantering av någon slags träd. Apelsiner och oliver. Otroliga mängder oliver. Här ser jag att det är gröna oliver oskördade. Nästan skillnad på lövens färg också på olivträden. Det verkar som att de gröna oliver har lite ljusare blad än de med svarta oliver som har lite mörkare blad. Det ser nästan ut att vara så. Nu befinner jag mig väl längst upp i viken mellan det andra och tredje fingret. Här nere ska vi se om man stannar där. Så nu har jag kört norrut på västsidan av det tredje fingret och nu ska jag strax vända, köra söderut igen, östsidan, andra fingret. Och där har jag, alltså när jag snackar med folk innan så var det många som pekar ut just denna sträckan som varm och fin. Så att, och det var därför jag kikade på den där campingplatsen som har öppet året runt. Det ligger flera stycken campingar där, men det är bara en som är öppet.
kolla in landskapet, det är ju inte Skåne direkt. På andra sidan ligger ju bergstopparna över molnen. Ja. Kolla in de här röda öppna bergsytorna. Även jorden är röd här på sina ställen. Jag tänker på det. Jag har ju spelat en del tennis när jag var yngre. Och grusbanor med det här gruset som kallas, eller heter Antokar. Har ju precis den här röda färgen som bergsidorna har här. Står någon husbil där inne längs med stranden. Sådana platser är ju fina. Det ligger en pir där. Nej, så den här färgen på jorden på sidan här får mig att tänka på grusbanetennis. Där de vita tennisskorna och de vita tennissockorna alltid hade den färgen efter 5 minuter. Ja, det har regnat som ni ser. Det har kommit några duktiga åskväder. Det kommer om nätterna känns som. Vilket inte gör så mycket. Sköljer av bilen lite. Det kan komma duktiga skruvar. Det var väl slut. Jag tänker på det att när jag kör igenom de här småbyarna så tänker jag hela tiden ska stanna och köpa lite apelsiner. Men jag ser inte det. Längre norrut i Grekland såg jag ofta man stod längs vägarna och sålde apelsiner och alla slags grönsaker. Och det påminner mig lite grann om när jag var i Baltikum, Estland, Lettland, Litauen. Jag körde på landsbygden där. Utbudet i de här små livsmedelsaffärerna var rätt dåligt när det gäller grönsaker och färska. Ja, allting färskt. Och jag såg aldrig väldigt sällan i alla fall att de sålde längs vägarna på torg och så vidare. Och så frågade jag dem. Jag gissar att det svaret även gäller här. Att färskvaror, grönsaker, ägg och sånt. Oj, vilket häftigt träd där. En slags kaktusträd. Jo, sådana varor odlar alla. Alla har en egen liten köksträdgård och alla har höns och alla får färska ägg och färska grönsaker och färsk frukt. Därför säljs det inte. Och det känns ju lite konstigt när man kör igenom sådana här odlingar här just nu. Att
apelsiner där eller vad det är. Clementiner kanske, de ser små ut. Jag vet inte. Men vad fan ska jag behöva leta rätt på en Lidl-butik och köpa som är importerade från något annat land kanske? Nej, det är de väl inte här. Men ändå. Det är speciellt det med ägg i Baltikum. Man såg höns överallt. Alla hade höns. Så gick man in i en liten affär. Och så hade de små sexpack. Det såg fabriks uppfött ut och var inte alls inbjudande att köpa. Men att hitta någon som sålde ägg på gatan var inte lika lätt. Lite samma sak här nu med apelsinerna. Nu kör neråt det här andra fingret, mittenfingret på Peloponnesus, så jag vet inte, det känns nästan lite sorgligt att jag har, alltså det här känns som detta är halvvägs på min resa. Vad är det för datum? 7, 8, 9 eller vad det är, december nu. Jag håller inte ordning på det längre exakt. Jag tror att det är onsdag. Men det kan lika gärna vara tisdag eller torsdag. Ja, vad jag menar med lite sorgligt är att jag har varit iväg 4,5 månad nu. Och ja, detta är ju halvtid. Och nu är jag också så långt bort jag kan komma. I princip så långt jag hade tänkt att komma i alla fall. Längst ner i Greklands, eller på Greklands fastland. Och kolla, på tal om Lidl. Här ligger jävlar en Lidl. Då ska jag gå in och göra lite andra slags påfyllningar här. Även här i Grekland är Lidl lite billigare än de andra matvaruaffärerna. Jag brukar sällan leta efter dem. Det har väl hänt i och för sig, men jag hugger dem efterhand jag ser dem. För det är inte lika tätt med Lidl här direkt som det är hemma. Detta är ju landsbygd, man får inte glömma det liksom. Ja, då får man göra de vanliga förberedelserna. Man ska ha ett mynt för vagn. Man ska ha munskydd, spottskydd och så vidare. Så, här står jag bra. Ja. Adios. Så, det var det.
ärligt talat så köpte jag lite apelsiner. Men de var högst lokalt producerade. Jag kunde ju också strukit ut handen här. Men jag är ordentlig. Så sånt håller vi inte på med. Ska vi se. Sprita händerna en gång till här. Jag är ju dubbelvaccinerad. Ska jag berätta om det nu? Vilket känns jäkligt skönt. Men nu har det ju gått 6 månader sedan jag fick min andra spruta. Och i Sverige rekommenderar man ju nu en tredje spruta. Inte bara i Sverige. Nu vet jag inte hur sant det här är. För jag har faktiskt googlat men inte lyckats hitta någon information om det. Men jag träffade 4 tyskar som frågade mig hur jag var vaccinerad. Och jag berättade att jag hade mina 2 sprutor. Och då sa de att de hade hört ifrån någon annan att i mitten av januari, om man är över 60 år, så krävs... Och där tog batteriet slut när jag filmade. Så jag fortsätter här istället och förklarar det här bara. Jo, att om man är 60 år så kräver de att man har 3 sprutor från och med mitten av januari. Enligt hörsägen då, så jag vet inte, ärligt talat. Men jag har faktiskt frågat lite till folk och vanliga människor där, och de tycker nog att det verkar stämma. Så därför så kollade jag upp det där. Det har jag gjort i och för sig för länge sedan. Så nu satte jag det i verket liksom att man går till ett kontor som heter KEP. KEP. Det är väl någon slags... först trodde jag att det var typ stadshus eller något sånt här. Men nu tror jag snarare att det är kontor som är kanske förmodligen statliga eller kommunala eller något sånt där. Men de hjälper folk allmänt med pappersexercis av olika slag. Jag misstänker att till exempel deklarationer och sånt där är krångligt. Köpa fastigheter är krångligt och så vidare. Va? Så att det är massa pappersarbete, och då får man hjälp av den här som kanske är en myndighet, de här KEP-kontoren. Ja, hur som helst, jag vet inte om det är riktigt, men det är en teori jag har. Hur som helst gick jag dit i staden jag var i och fick där då ett personnummer typ som gäller 3 månader. Och med hjälp av det här personnumret så kan man då gå och vaccinera sig. Det är väl en vecka sedan nu jag gjorde det där, och jag har ännu inte fått man ska få någon slags bekräftelse via mail. Jag har inte fått den. Hon sa att det kunde ta allt mellan 2 dagar och 20 dagar. Hon damen där som vars engelska kanske inte var helt perfekt, så att men jag tror att det var nog ungefär så. Så nu väntar jag bara på det där, och när jag väl har fått det här bekräftelsen så tänker jag gå in på ett apotek där jag nu råkar befinna mig och fråga vart man går för att vaccinera sig just på den platsen. Då får vi se om jag får en 3:e sprut eller ej. Vilket jag inte alls har något emot. Det känns skönt att bli ordentligt skyddad. Då återgår vi till bilturen. Jag närmar mig den här platsen jag ska stå på i
natt hade jag tänkt. Eller närmare mig, jag har mil kvar. Så nu är jag ute vid kusten igen. Det har varit en liten runda inåt. Fast inte så långt inåt land. Det har varit rakt över på andra sidan, där stod jag i natt. När jag stannade på Lidl så kom det fram en man. Jag har sett att de gör det på andra, utanför andra Lidl också. Och ville sälja vindrutetorkarblad. Jag har ju klagat på att mina är dåliga ett tag, så jag ska byta, så jag lät honom byta. Jag frågade honom först vad det kostar och han sa 4 euro, sa han. Ja, det låter ju bra, tänkte jag. Så frågade jag, för båda? Ja, sa han. Men jag tror inte han förstod ett dugg av vad jag sa, eller också bara lurade mig helt från början. Det slutar med att jag betalar 14 euro i alla fall. Han menar på att de kostar, han hämtar några andra sen och de kan peka på en prislapp, de kostar 6 euro styck, så jag lät honom. Fan, då hade han ju redan bytt dem. Jag är ju kass på att hantera sånt där. Jag kunde ju bråkat och gett honom 4 euro och sen bara stängt dem. Men vad fan, jag är ju inte sån. Så det slutar med att det blev 100 kronor mer än han sa. Men jag tänker ändå 140 spänn för 2 nya torkade blad som man dessutom satte dit. Och det är ju... Ja, så jag blev väl lurad där, kan jag tänka mig. Men vad fan. Vackert. Serpentinvägar. Ja, jag har säkert sagt det innan någon gång, men helvete vad mycket pengar det måste ha kostat för att bygga de här vägarna. Tänk vilka otroliga mängder berg de måste spränga bort. Och då tänker jag på nästa sak. Hur gick det till då innan de hade råd? Och det är väl EU-pengar, misstänker. Många vägar är jättefina nu. Nybelagda och nysprängda ofta. Hur gick det till innan? Var det de här grusvägarna som man har sett som går slingrande kors och tvärs överallt? Och när det då regnar så är det lerigt och jävligt på de där. Hur gick det till förr? Säg för 100 år sedan. Hade man motorfordon överhuvudtaget här, eller var det bara hästar och åsnor och sånt, oxar kanske? Inte varit lätt. Moden jag är just nu. Ibland kanske jag vill ha mindre och ibland kanske jag vill ha större, men det står en skylt där som man absolut inte förstår, men om jag hade hittat en parkeringsplats här vore det ju bra. Tack, han vinkade att jag skulle svänga vänster.
Här har det varit bra, där han står den här tyska campen, men det är ju fullt. Och här är det fullt. Och här ute får man inte parkera. Så därför tänker jag vända här. Jag skulle väl gissa att det kommer någon färja här, eller går någon färja härifrån till någon ö eller något. Till vänster där hade det varit bra. Globe Camper, det måste jag kolla på. Jag ställer mig här borta till ställer mig där borta längs vägen. Jag kör inte bort till det första stället, för det var lite tråkigt där. Jag ställer mig istället längs vägen här borta. I alla fall till att börja med. Så kanske jag kör bort dit sen till hamnen och kollar lite senare. Ja, men det här känns lagom för mig idag. Ut och promenera här sen. Ställa mig här. Då får ju allting åt helt fel håll visserligen, men där ute hade jag backat in där ute i hamnen där. Då hade jag fått solpanelen åt till rätt håll. Men jag får nöja mig med de som finns på taket här. Vilket brukar gå väldigt bra. Så, här blir mitt övernattningsplats i alla fall för i natt. Det här blir bra. Tja!